Jag heter Maj Boman, jag tillhör föreningen LIP-akademin och det är en helt fantastisk förening. Det poppar upp idéer om en det ena och en det andra hela tiden i den här. Och en av de här idéerna det är att vi ska starta en yrkeshögskoleutbildning. Här i Ramsele har vi tänkt och vi vill att den ska vara förlagd till Ramsele, eller till västra området i alla fall. Och vi vill samarbeta med folk som redan har etablerat sig och har sin näring här i området. Och en yrkeshögskoleutbildning det innebär att det är en slags mellanting, alltså ett mellansteg mellan gymnasium och högskola. Och det ställer då vissa krav på när man ska ta in elever och så. Alltså att vi måste ha krav på studenterna, vilka förkunskaper de har och sådana saker. Och det innebär också att de ska få betyg när de är klara naturligtvis. Men det som vi har pratat om och det som vi vill ha in i det här, det är att vi vill ha både praktik och teori. Och praktik det blir då som jag sa att man samarbetar med de delvis här i trakten som har etablerade företag. Men det kan också vara på andra ställen. För vi har tänkt oss att den här utbildningen ska ha riksintag så att man ska kunna komma från hela Sverige. Vi kallar det går under arbetsnamnet gröna entreprenörer. Och vi siktar ju in oss på de gröna näringarna då. Och det handlar ju om jord- och skogsbruk och olika idéer som man kan ha som verksamhet. Men det kan ju också vara annat som kommer upp. Personligen så känner jag så här att den här utbildningen det är lite grann som ett pussel. Och där inte jag har inte vänt på alla bitarna än. Så det finns fortfarande saker som man liksom kan se sen att ja, men det här passar in också. Och man pratar med människor och man får nya idéer och ny inspiration. Och det här forumet är ju ett sådant. Vi har kontakt med några forskare på SLU. Kristina Bellfrage och Johanna Björklund har varit i det här. Men vi behöver flera. Det finns många olika aspekter att ta med in i det här. För vi ska hålla en hög akademisk nivå på det här också. Och på samma sätt så vill vi gärna ha kontakt med flera människor som redan har etablerat sig i glesbygd. I Norrlands glesbygd eller i södra Sveriges glesbygd eller var som helst. Men det är just den här att man ska kunna arbeta med många olika saker, man ska kunna ge sig in, man ska kunna vara entreprenör. Meningen är inte att samma person ska arbeta med många saker, man kan fokusera på det här. I alla fall, nu kanske tiden håller på att rinna ut och då ska jag säga så här alltså att jag vill göra lite reklam för den här utbildningen. Håll ögon och öron öppna. Tänk på oss när ni pratar om det här med människor som är inne på att försöka överleva i glesbygd. Att vi har det här på gång. Vi arbetar på att få färdigt en ansökan om att få göra den här yrkeshögskoleutbildningen. Och att vi kan lämna in den senaste 15 september i höst. Vilket innebär då att vi har möjlighet att starta den här hösten 2012. 4 minuter. Har jag 4 minuter? Oj! Oj, ja det är jag. Jag tar bonusen som jag skulle få om jag höll mig kort. Men i alla fall, så tänk på oss. Och ta kontakt med oss. Det är alltså föreningen LIP-akademin som ska dra igång det här. Och vi jobbar på det sättet att vi brukar ha arbetsgrupper för det ena och det andra. Och det här kan vara liksom lite flytande. Men styrelsen har alltid koll på vad som händer. Just med arbetsgruppen med den här yrkeshögskoleutbildningen.
Då är det för närvarande jag och Torsten naturligtvis. Gunilla Flur ska vara med. Sara Schwiler, hon är inte här idag, hon finns på Skogsnäs i vanliga fall. Och Åke Wikström, har han kommit? Nej. Han är inte heller här. Ja, men jag är här. Torsten här, du är här. Järngänget är samlat. Tack för mig.